jobbet finns det många avsnitt om pubertet och sexualkunskap. Kolla här. Har ni märkt av någonting speciellt som händer i kroppen under puberteten? Ella? Mens till exempel. Mens? Hur många av er har fått mens? Upp med en hand. Va? Jag trodde vi skulle ha lektion. Inte behöva berätta om när vi fick mens. Alltså på riktigt, måste man svara. Jag vill faktiskt inte. Sen är det ju så mycket annat som händer i kroppen också. Har du fått mens? Nej, men typ alltså flytningar och sånt. Man brukar ju säga att man börjar få flytningar ungefär ett år innan första mensen kommer. Men alltså jag har haft flytningar i över ett år. Tänk om jag aldrig får mens. Första, vilken ålder kommer man oftast in i puberteten? Har alla ett svar? Rätt svar är då 10-13 år. Yes. Alltså fett sen med 13 ändå. Ja, alltså det är viktigt att komma ihåg att det här åldern är ju bara ett snitt. Det är jättenormalt att man kommer in i puberteten både innan och efter det. Som ni kanske redan vet så kommer de flesta i puberteten mellan 8-13 år. Men det kan också vara senare. Och att komma in i puberteten kan både kännas läskigt och roligt. En del kanske känner sig sjukt peppade på att få mörkare röst eller få sin mens. Medan en del kan tycka helt tvärtom och tycka att det är lite jobbigt med alla kroppsliga förändringar. Tips nummer ett. För vissa kan det skapas en stress för när man ska komma in i puberteten. Man vill absolut inte vara först och inte heller sist. Men det är ju såklart inget man själv kan styra över. Kroppen bestämmer sig själv för när den är redo. Alltså jag känner inte riktigt själv att jag har varit jätte liksom påverkad av det. Men jag vet att det är många som till exempel stressar med att köpa BH eller har väldigt mycket problem med om de ska topp eller BH och att många gärna vill få sin mens för att alla andra har det till exempel. Och då är det viktigt att tänka på att alla kroppar tar sin egen tid och allt händer i sin egen takt. Så man ska inte skynda på någonting. Tips nummer två. Mycket händer i kroppen under puberteten. På tjejkroppar så börjar brösten växa, man får flytningar och sedan får man mens. Och mer hår på kroppen. Killkroppar får också mer hår och man hamnar i målbrottet som gör att man får mörkare röst. För mig har det nog mest varit att jag fått mörkare röst. Och sen så, såklart, så har det ju påverkat mitt humör lite grann också. Tips nummer tre. Testosteron och östrogen är olika hormoner i kroppen som liksom kickar igång under puberteten. De gör att du kan känna dig lätt irriterad och bli arg snabbt. Men försök att vara lugn, för att till slut så kommer kroppen vänja sig och du kommer känna dig normal igen. Jag tror att det jobbigaste med puberteten för många är att det är en stor förändring i kroppen och att man kanske känner sig lite obekväm med att ha mens och lite hur man ska göra också. Att det kan kanske vara lite pinsamt att fråga om hjälp om faktiskt från kanske sin mamma eller kompisar eller systrar eller kusiner. Så det tror jag. Tips nummer fyra. Det kan vara ett mixade känslor att gå igenom puberteten. Så var det i alla fall för mig. Men kom ihåg att det bara varar i en viss period. Och det leder till väldigt mycket bra och viktiga saker med ens kropp. Så att komma in i puberteten i början kan ju vara lite jobbigt. Men till slut så känns det faktiskt jättebra. Allting blir liksom normalt. Och det är någonting som man alltid kommer ha sen i vardagen. Så till slut kommer det bara kännas bra. Så kom ihåg att du inte är ensam. Du är inte ensam.